Också en som passerar. Två som passerar. Och där kommer trean. Och nu kommer solen. Jag tror vi faktiskt klarar av att bara svänga rakt ut på banan här, rakt fram. Jag tror inte vi behöver hela banan. Ja, det här är ju banänden i princip. En lång bana där, så man kan ju landa. När man landar sen kan man alltid välja att landa halva banan in. Liksom. Yes, dessutom behöver vi nog skynda oss till Bluebird. Tror du går till höger? Halka, fluff. Redo att starta. Så här kommer vi göra. Efter start så kommer vi att gå in på ett högre varv och sen så kommer vi att gå ut mot havet med staden bakom oss som riktpunkt på ungefärlig kurs 1-3-8. Jag kommer ropa ut allt eftersom. Alla klara för start? Klar. Tack, klar. Fyran klar. Igen. Tre klar. Öppnat. Stå på bromsarna. Full gas. Och släpper. Den rullar. Den rullar. Den roterar. Fyran, oh shit. Ställ upp. Ställ upp. Klaff upp. Gick det, Puffin? Gick bra. Väg över lite på din sida, men det gick bra. Påbörjar högersväng om 3, 2, 1, nu. Vi kommer följa öns konturer, mer eller mindre. Vi kommer dessutom hålla oss relativt lågt. Det finns ingen poäng för oss idag att behöva gå på någon högre höjd. Utan det är bättre i sådana fall att vi går raka väg mot målområdet och håller oss på den höjd där vi faktiskt kan se målet och det vi ska försvara. Planar ut inför att gå mot Navix. Bra tillfälle att trimma planet om ni inte gjort det. Oj, vad mycket snabbare det går idag. Det är bara koddarna här. 300 knäck.
det är en riktig upp. Japp. Då går vi på kurs 138 då. Fartfrågan ska om. Fart 300 knop. Ettan observerar nödsignaler klockan 11. Precis söder om den här ön som ligger där borta. Ettan har inte visuellt. Jo, vänta, nu har jag dem. Vi går raka vägen mot dem. Återkommer med kurs när vi ligger på bäring, men gå kurs 120. Jag slår igen 120. Det är lite grovhugget, men det kommer ta oss nära nog. Alla 37, kraft till sikten och vapen. Master arm på. Master arm på. 1. Fan, Finn, hur ligger du i förhållande till mig ungefär? Jag ligger lite bakom er, men... Någon flög precis förbi mig, jag tror det var 3. Ja, det kan vara 1, för jag tappade bäringen här när jag höll på heads down. Åh gud, det var skönt, jag är intrimmad. Ja, det var lättare att trimma idag. Ja. Och lättare att trimma när man använder rätt knapp också. Ja. Jag ligger lite bakom er, men fullt flås. Shurer har visuellt på fartyg klockan 12. Rakt fram. Jag har visuellt på 2 fartyg klockan 12. Fokusera på det som skjuter upp nödraketer. Ser det inga sådana just där. Ja, där har vi den. Varför har ingen visuell på den raketen än? Puffin, fartyget ligger ungefär i yttersta uddens förlängda spets, förlängda riktningen ungefär. Jag ligger din klockan 5 vision ungefär. Ja, visuellt har dig där. Ska inte göra några större manövrar just nu. En soluppgång. Ser du fartyget, Puffin? Negativt. Håll er bara på rak kurs. 1-2-0 så borde ni se det. Uppfattat. Jag tror att raketer igen.
Yes, bekräftas. Vi kommer göra det här på så vis att vi gör individuella anfall. Det här är inga mål som vi kan anfalla gruppvis. Helt fattat. Så jag kommer gå in först och försöka kolla vart elden kommer ifrån. Och anfall då punkterna där ni ser att det skjuter. Jaha, det var en stor jävla explosion där. Verkar som vi kom lite för sent. Ettan går in för anfall. Som sagt, de här båtarna är jäkligt svåra att se, så håll koll på vart det kommer eld ifrån. Ja, fattat. Det är fullt möjligt att ni inte ser... Vänta, där har vi någonting. Om man ligger rätt mot solen så... En sänkt. Så är det lättare att se. Där har vi någonting. Jag sitter. Där har vi något, där har vi något, där har vi något. Skjuts en hel del på oss nu. Och så missar jag precis. Okej. Okay. Lätt sak att göra. Det här är inte lätta måltavlor. Men det räcker med en väldigt kort burst med automatkanonen för att sänka dem. Det stämmer. Där hade vi en klockan 12. Nej, det var spår från en rökraket det. Det är svårt att se någonting här. Där ligger en båt. Ganska nära ön. Där har jag en. Träff! God verkan i målet. Där hade vi en till. Det var inte en träff, men... Tillräckligt nära för att... Någon anföll en lyxkryssare just precis. Någon som känner sig... Det är för dig, det är väl vad våra meningsmotståndare kommer skriva. För att vi anföll ett gäng privatbåtar. Vi var ute på en lyxsegling i Gulfen. Det kan inte ha varit jag, för den sköt tillbaka i alla fall. Det kan ha varit jag kanske. Beväpnad lyxkryssare någon? Där, ljus. Där hade vi en till, rakt fram. Där har vi, där har vi. Där, jag har den. Där är han. Jag fick tre på ett pass. Oj, jag måste inte kollidera den. Fyra kärror som flyger omkring okoordinerat, vad kan gå fel liksom? Ingenting. Precis. Sätter ni någon depression? Jävlar. Nej, det gör vi inte. Nej. Vi går liksom nära nog. Fan, slut på ammunition! Fan, jag ser ingen båtjävel. Det finns åtminstone tre båtar kvar. Ja, det är många. De ligger, verkar ligga ungefär som på linjen. Där har vi en. Där har vi en, där har vi en, där har vi en. Det är där. Där har vi ett spårljus, ja. Ja! Gott.
Jag går lågt och försöker dra på mig lite mer spårljus. Där var det igen. Spårljus också. Ah, ja. Det finns några stycken kvar. I alla fall två. Mm. Man kan skjuta igen och så. Ah, bajs. Snart har man slut på ammo säkert. Vill påminna också om att folk borde börja kolla sitt bränsleförråd. Där har vi den. Ja. En till. Ja. God träff i målet. Här kommer flygplan. Där har vi en. Kom igen nu, sväng runt. Ah, svårt att se vad han har någonstans. Haka på. Haka på här. Ja, den. Fuck. Ja, jag ser honom. Inte det lätt att se dem rakt upp ifrån. Oh, där, där. Ah! Oh, gick man över the vision? Ja, men jag har honom, men jag har inte det jag vill ha honom. Där, snyggt. Träff, träff, träff. Mm. Vet du om det är jag framför mig nu då? Kan vara jag. Yes, det är det. Jag är typ bingo. Jag cirklar över, lågt över ön för de som är i Winchester eller bingo. 330, vänta. Finns det något mål kvar? Jag tror att jag skulle berätta att om vi hade slagit ut alla båtarna visserligen, men frågan är om det spelar roll att slå ut alla båtarna i dagsläget. Vi får flyga över och se om de har spårljus kvar. Det var 0-1, ja, är det fix. Uh-oh. Vad menar du då? Någon som... Jag måste satsa på överlevande. Den här tactiken kommer att bli intressant. 159 bränsle kvar. Jag har... Okej. Okay. Det är ingen som skjuter på mig i alla fall. Vi har gjort tillräckligt. Det tjänar ingenting till att stanna här och eventuellt krascha för en eller två beväpnade båtar. Formera upp över ön så sticker vi hem. Jag är i en cirkel över närmaste ön. Airfix, är det du som har formerat upp på mig eller? Ja, jag är bakom dig, precis. Okej. Okay. Jag rullar in över ön nu här. Jag slänger in över ön. 1000. Det blir en massa krock om man får ön, kanske. Ja, det blir snyggt. Där var en som flög. Jag ligger på ungefär 5000. 5000, 3000, då är det ganska högt. Ja, där jag har vi sälj på, kan vara, det är nog shooter, tror jag. Jag tar ett varv till och sen så sticker jag mot Kish. Mm. Ligger ja, du clockwise, fick... eller? Ja. Ja, jag går mot shooter. Ja, ett plan, jag tror det är Puffin som möter mig klockan 12 jag nu här. Jag möter dig, jag ser dig där nere. Jag kommer runt. Bra. Det ligger nedanför mig. Så fort jag slutfört det här varvet så går vi upp mot Kish. Ungefär 300 knop. Det här blir perfekt. 114 i soppa. Jag uppfattat. Go master arm off. Så. Yes, jag svänger ut mot Kish då. Där ser jag nog dig, ja, precis. Ligger jag bakom. Tror jag ligger bakom dig nu, shooter. Ja, bra.
Japp, det gör ni. Shooter planar ut rak kurs. Nu ska vi se, vilken kurs skulle vi få tillbaka till? Kurs ungefär 3.00. 3.00. Jag missade. Varför inte du får svänga igen? Ja. 3.00. 5000 fot. Vart ungefär 290 knop. Du har bromsen ute, Puffin. Jag vet. Och 69 kilo kvar. Ja, fan, 78 kvar. Det kommer bli en tuff landning. Uh-oh. Alltså, undrar om du har blivit träffad igen. 75. Det där känns 74. Som det är klart. Ja, du, det där är... 73. Uh-oh. 72. Du kommer kunna gå in på en nödlandningskurs här så att du går in, raka vägen in mot bana 27R eller bana 27 eller bana 27 period. Man säger så här, det spelar ingen roll vilken bana han landar på, bara han landar. Vi kommer gå lyssning. Vi kommer gå kurs 315. Och sen så får han påbörja sin landning. Och sen så kommer vi in från andra hållet som normalt, okej? Okay? Kör på det. Uppfattat. Kurs 3.0. 3.1.5. Ja, jag går 3.0. 3.1.5. Ja, okej. Okay. Gör det allihopa. Allihopa. Allihopa, det är uppfattat. Ja, jag har tappat er så jag bara flyger mot ön. Ja, jag ligger på... Du ligger... Puffin, det var du som hade bränsleproblem, eller hur? Mm, 50, 49. Det är jätteviktigt att du lägger dig på 315 så att du kommer in rätt mot fältet. Det är därför vi gör den här övningen. Ja, jag ligger på 315. Du kommer behöva sänka din höjd någorlunda och du kommer behöva... För just nu ligger du lite för högt. Mm. Och sen så borde du ha fältet ungefär klockan 10. Det stämmer nog bra det. Hur är bränslestatus? Airfix, jag ligger nedanför dig. Ungefär din klockan 3. Samma sak med Vision. Ungefär din klockan 3 nedanför. Okej. Okay. Ja, jag måste vara väldigt konservativ för jag har bara 160 kilo kvar. Så jag ligger på 80% RPM och... 8, 27, 25. Kommer ner i RPM lite. Det måste vara en träff i någon tank, eller hur? Det kan inte vara något annat. Nej, så där fort ska det inte minska. Nej. Bara det inte en bugg, med tanke på det som hände igår, men nej, tror jag. Nej, men då stod den stilla på liksom, eller stod stilla, men den liksom var på 570 och då bara dog motorn. Ja. Ah. Sexton. Med tanke på vad jag sa om hajar tidigare så är det inte så kul. Gör en lite, eller för sig det spelar ingen roll, men du kommer in lite snett mot banan nu så att du vet om det. Du kommer antagligen behöva göra en sväng i sista sekunden. 12. Mycket har du, Erik? Bränsle? 146. Dra betydligt mindre när man går ner lite på... Jo. Du kan svänga in mot banan nu. Mm. Vi andra landar i rätt riktning när Puffin väl kommit ner. Okej.
Jag kan följa dig i en break om du vill, Erik. Ja, jag tänkte jag går bara runt ön här och så kommer jag in från rätt håll. Ja, då försiktigt. Har du visuellt på mig inne? Ja, det är klockan 7 typ. Nu går jag ut klockan 8 här. Ja, där ser jag det. Jag har ingen visuellt på de andra två dock. Jag ligger fortfarande i er klockan 3 lågt. Okej. Noll i fjol. Ja, där ser jag. Tänkte jag skulle se Puffin här, men... Puffin, skippa luftbromsen, den är bara till besvär nu. Vi kanske ser ett eldkrod snart eller någonting. Ja, vi får se. Och manövrera så lite som möjligt. Ja. Det är bättre att du hamnar lite av banan än att du hamnar snett på den. Vi kommer inte ta samma bana som Puffin landar på av uppenbara skäl. Därför att han kommer ha lite svårt att ta sig ifrån den. Vi kommer välja den andra banan. Det vill säga vi väljer banan som för oss ligger till vänster. Uppfattat? Ja. Bra landat, Puffin. Tack. Åh, han klarade det. Så jäkla bra. Med noll. Hade motorn stannat eller stannade den? Nej, den har inte stannat, men den står på... Alltså, mätaren står på noll. Den röda mätaren står på noll. Definitivt noll. Churu ligger på 171 i bränsle. Har visual på någon som tror sig vara flight lead. Den tar sig i alla fall av landningsbanan om 3 sekunder. Snyggt jobbat. Jag har fattat. Men då kan ni ta höger bana. Ja, höger. It is. Ja, jag väntar tills shooter har kommit runt mig bara. Där är han. Fäller ut ställ. Landningsklaffar. Bränsle 155. And counting. Alltså det är skitkonstigt. Min motor går fortfarande. Träff i bränsleledning då? Ingen aning. Vart är du på väg, shooter? Jag är på väg för en insväng mot högerbana. Frågor på det? Det här såg ut som du var på väg förbi. Nej, jag tar bara det här i en väldigt lugn sväng så. Jag väntar tills ni är nere. Vi kan landa i sekvens annars. Jag tror inte det är... Ja, men jag flyger förbi nu. Jag kör ett varv till. Jag lärde mig vad markeringarna på angle of attack-mätaren betyder idag. Aha. Den här vita bluppen med en blupp i mitten som är typ mitt på, det är den här rekommenderad för landning. Okej. Ja, 45 grader ungefär. Triangeln är stål och sen har de första tjockare lilla markeringen vid
under landningsgrejen där, det är max flygtid och nästa är max hastighet. Eller max distans menar jag. Vi står mitt emellan landningsbanan på en taxibana. Väntar tills ni kommer ner. Shooter flarar. Sen taxar jag hem. Vision bryter vänster. Ser Puffin på banan där, på taxibanan. Toppen. Shooter taxa till compound. Lägger du dig på en av sida av banan, är du snäll? Ligger till höger. Bra. Lägger jag mig till vänster. Här kommer... Airfixen kommer ner där, eller? Ja, det var jag. Landade precis nyss. Vision, kan jag taxa innan du landar? Hinner jag det? Det kan du göra. Du kan passera banan. Då passerar jag bort mot våran compound. Ställ ut det. Lägg mig på höger sida om banan utifall att... Ja. Lägg mig på höger. Höger kanten. Svänger in på bas. Jag läste faktiskt på någon, om det var någon Reddit eller något av den sidan, att det har funnits något problem med bränslemätaren på MB339. Men det skulle ha fixat. Ja, den funkar lite sådär, men... men den analoga funkar ju inte alls, till exempel. Nej, den... Vision final.